dette vi kappene på den gamle bilen, så ser vi om vi bygger den exakt lika då. Det ska du, ja. För nu tar kontakt med Stuttgart, va? Jag har sökt Stuttgart, jag har försökt leta efter och frågat efter den bilen, va? Och ingen vet var den finns. Sen har de skickat mig till ett ställe i Salva. Alltså? Restoration Center i Salva. Och de har lovat att komma tillbaka. Jaha, ja. Så jag tror så kanske man hittar något. Ja. Men jag tänkte, men jag läste boken 63, va? Jaha. Jag har den fortfarande kvar. Det har, lite, det har alltid hängt som en sån där fantastiskt, var mäktigt imponerad. Redan då. Och, ja. Och sen har det hängt kvar. Och det håller med alla de ljusen. Det förstår inte jag. Om ni inte vinner med den bilen, då förstår jag ingenting. Nej. Med alla dessa grejer. Sen sover ni på färjan igen. Då kan vi göra en natt där. Men ser ni på färjan nu igen? Ja, då är det nonstop. Det är nonstop. Ja. Och då hinner vi köra en sträcka innan vi kommer till Valence. Och då är det ju nästan 2 dygn i bilen. Ja, det är det. Ja. Ja, ja. Så fort vi kommer in i Frankrike egentligen är det småvägar. Det är det. Och då får vi så här. Från Liège. Nej, vi går i mål 9 också. Halv 2 på natten. Ja. Halv 2 på natten. Tid på morgonen. Och sen klockan 12 är resultaten klara. Den 29. Och sen är det fest. Den är fest. Och så är det hem då. Och då är det lite så här. Ja, men vad är nu då? Vad ska vi göra nu? Vad ska vi åka nu då? Ja visst, men ska vi bada i bassängen där nere? Ja, det är en isbana nu så här. De har för skridskor där nere i hallen. Det fick vi göra. Vi fick hoppa i bassängen. Där. Oj, oj, oj. Ja, ja. Med kläderna på. Berätta inte det för någon här. Ja, jag kan bara säga lycka till. Jag hoppas att allting går bra. Ja, och att vi har roligt på vägen. Ja, det är trevligt där nere. Ni som har champagneglasen och ni övriga, vi måste utbringa en skål för evigt. För mig? Som har tagit fram det här monstret i den jävla fart hon körde med på den tiden. Grattis evigt. Och samtidigt tycker jag att vi önskar Åke och Anna lycka till i den här bilen. Skål! Absolut, skål! Skål på er, det är bara att stå på gasen. Vad tyckte du om själva Monte Carlo-rallyt då? Var det liksom en utmaning? Det var en utmaning i bergen ner. Ja. Och särskilt när det var snöstorm. Ja, okej. Okay. Man skulle lägga på snökedjor mitt uppe i bergen. Det var jättejobbigt. Ja. Det behöver de inte idag. Nej. Nu är det dags för evigt. Nu är det dags. Nu kör vi. Det är kartell.